God dagens YouTubers och välkommen till en ny video. Och i denna videon så ska vi prata om mina CD-skivor med bokstaven T. Alltså artister som börjar med bokstaven T. Det är inte så där supermånga, men vi börjar i alla fall. Så är det gjort. Okidoki. Ja, men först så har vi ett dubbelalbum med Takida, svensk. Och det är sån här The Best Of med deras allra största hits. På CD2 så är det demos från en inspelning och så. Som sagt, fullt av topplåtar. You Learn till exempel och ja, en massa andra, ja, så att det är bra ljud och så, det är bra musik, ja. Ytterligare svenskt, Talk of the Town, där är Tommy Nilsson var med. Här är extra spår som inte var med i första skivan, utan det är lite sånt som är, har kommit efter. Free Like an Eagle var största hitten härifrån. Så. Men det är lite bra rock så. Kan man väl kalla det för. Nice. Sen har vi en box med Ted Gärdestads album. Det är också någon bonusalbum med som inte såldes i affären också. Och så plus en liten, det är också en CD-häfte med en massa info som Kenneth har skrivit. Lite så. Ja. I'd rather write a symphony är den som inte har blivit ute tidigare. Så att ja. Men som sagt, väldigt bra album allihopa tycker jag. Ted var superbra. Teddybears Stockholm heter den. Han har ju såklart den här stora låten de hade. Hiphopen här. Punk Rocker. Men sen så gjorde de om den med Tommy Rusiak. Och då hette den Hiphopper. Ja. Så att, men i alla fall. Sen har vi lite amerikansk tror jag. Texas. Jag tror de kommer från, jag vet inte. Detta är nog deras allra största skiva tror jag. Jättemånga bra. Say What You Want. Halo. Put Your Arms Around Me. Black Eyed Boy. Ja. Jättebra musik. Superbra skiva. Kan inte bli bättre faktiskt. Ja. Sen har vi två skivor med lite metall. Men det är symfonisk metall. Och först så har vi Therion. Jättebra skiva. Ingen koll på om några av dessa var hittare överhuvudtaget eller hur det var med den saken. Men ja, det var musik och det är det viktigaste. Sen har vi Theater of Tragedy. Den skulle egentligen varit före, men skitsamma. Så. Också jättebra skiva. Ja, men okej. Sen har vi lite svensk, Thomas Rusiak. Och det är här den hiphopper är med.
Hedberg, Stockholm. Cool musik. Ja, folk, sen så har vi lite dansband. Two Lives. Ja, det är inte så där jättebra skiva kanske. Jag har fått en gratis av någon faktiskt. Så. Ja. Och lite småtrevligt att lyssna på ibland. Så, varför inte? Sen har vi två skivor med Torsten Flink. Han är lite speciell. Jag tror nog att denna är kändare eftersom Jag reser mig igen är med på den. Som man var med i Melodifestivalen med. Så finns någon cover här också. Gör det också. Fyrvaktarens dotter är ju egentligen kontakt som vi gjorde först en gång i tiden. Så ja. The Best of Tina Turner. Stabil arenarock skulle jag vilja kalla det för. En del av det här. Och lite sol också. Så ja, men det är många av hennes allra största hittar här. Så ja. Och det är ju lite kul så. Tänker jag. Sen har vi lite R&B. Med TLC. Jättestor hit där med låten Waterfalls. Men ja, de andra låtarna är Creep och Red Light Special också. Och Digging on You. Ja. Men det är ändå Waterfalls som man associerar dessa med. Kan man nog känna. Men ja, ett bra R&B så. Sen har vi ett antal svenska skivor med herr Thomas Ledin. Då har vi först albumet Du kan lita på mig. Kan man lita på Thomas Ledin? Ja, kan man säkert göra. Det var lite roligt där. Ja. Här finns också Släpp hästarna fria som jag tror blev ganska stor också. Lite så. Annars är ju Du kan lita på mig. Den stora hitten härifrån. Så att. Ja. Sen kom denna. Som bara heter T. Lika hopplöst förälskad. Vet jag blev känd härifrån. Sången att älska till. För dina ögons skull. Ja, det är väl de som var störst tror jag. Kanske. Ja, sen har vi Djävulen och Ängeln. Med honom. Du och någon borde veta tror jag. Stor. Det blir inte alltid som man har tänkt sig. Det finns en film som heter så också. Vet dock inte om det är någonting med filmen jag gör eller inte. Ja, ja. Men. Ja, sen sist så har vi ett samlingsalbum. Med hans största hits då mellan 72 och 2001. Dubbelalbum. Tycker det är ganska bra urval med låtar så. Det finns några remixar, några låtar också efter, och så också som bonusspår typ. Ja, coolt. Sen har vi Tom Jones, Reload, där han sjöng tillsammans med en massa artister, bland annat Cardigans och flera andra. Också väldigt bra. Burning Down the House, sjöng han med Cardigans bland annat. Och sen så har ju
You're Gonna Go My Way med Robbie Williams och flera andra. Men väldigt bra låtar och så tycker jag. Tom Jones är cool så. Så att, ja. Sen har vi Tom Petty and the Heartbreakers. Into the Great Wide Open. Väldigt bra album. Det var ju största hitten Into the Great Wide Open, såklart. Men ja, de andra låtarna är också bra så. Ja. Och sen har vi en hitsamling med deras största hittar och lite så. Det är några nya signaturer där som kom ut lagom då innan den kom ut, så att säga. Så ja. Det är coolt. Bara låtar och så att sen har vi svensk. Med herr Tommy Nilsson. Öppna din dörr. Ja, och den är faktiskt med på denna. Öppna din dörr. Jag är faktiskt med på denna skivan. En av hans fina ballader. Fast den sjunger lite sådär, ja. Men ja, ändå bra skiva så businessvärd. Ska vi se, vi har några till med honom. Bland annat denna, Så nära. Här var Dina färger var blå, bland annat. En stor hit från denna. Och så. Jag vet inte om det var, ja, det var väl en av de stora tror jag. Och vad mer? Om jag är den du vill ha. Var väl också poppis då kanske. Ja, kan jag väl ha, ja. Sen har vi Tiden före nu. Ja. Album, så. Ja, vill du ha sex med mig? Åh, oh. Säger du det, Tommy? Ja. Den blev tolkad i Så mycket bättre, bland annat. Kommer jag ihåg. Sen har vi den sista albumet med honom, som jag har. Engelskt album, faktiskt. Den bara sjunger på engelska. Nej, det är någon svensk låt faktiskt också. Men ja, de flesta är engelska, bortsett från en enda låt. Det är lite märkligt. Ja. Och sen har vi Tone Nordström, Don't Turn Around, som Aswad egentligen gjorde från början. Det är lite, det är cool. Det är en del covers på henne faktiskt och lite så att hon är ju kul. Det är bra låtar. Tycker jag. Så. Sen har vi två skivor med Tony Carey. Tony Carey började ju med att göra två skivor under ett namn, Planet P Project. Innan han började göra egna. Ja, klart han gjorde någon demo också som finns och köpa också på vinyl, men ja. Har ingen koll alls om det fanns några hittar härifrån eller inte. Det kan jag inte svara på faktiskt, för det vet jag inte, men ja, det är bra musik i alla fall. Hans andra album, eller ja, det andra albumet jag har med honom. Likadant här har jag absolut noll koll om det egentligen var någon som var hit härifrån. Jag vet faktiskt inte. Jag kan inte svara på det. Tyvärr. Ja. Och. Right. Sen så har vi lite svenskt. Tove Styrke. Jag tror hon bara gjort denna skivan. Så. Men det är väldigt bra musik tycker jag. Så
Det är ju nice, liksom. Ytterligare svensk, Transdance, deras andra album med You Gonna Get It bland annat, också, som var, måste ha varit största låten tror jag härifrån. Joy tar jag också, Don't Say Go. Jag har några extra spår som inte var med på vinylen. För den fanns ju som vinyl också, men jag hade inte den som vinyl, så ja. Ja, sen så har vi två skivor med Traveling Wilburys. Denna volym 1. Där Roy Orbison var med bland annat. Och så. Jättebra musik, tycker jag. Både lite country och lite rock på denna faktiskt. Jättebra. Volym 3. Utan Roy Orbison. Men ändå väldigt bra. Ja, folks, också sista skivan då, 24-7, Eurodance, jättestor hit där med Is It Love och Take Me Away framför allt. Var jättepopulär då på, ja, mitten av 90-talet när sån musik var poppis, det är det nog inte nu. Så att, ja, men helt okej musik, jag har inte lyssnat på den så länge. På länge, men ändå. Ja. Okej, då ja. Nej, men det var de på T, och i nästa video så ska vi ta oss an dem på U, och där är det mycket Ulf Lundell och YouTube kan jag säga, fast det finns lite annat också, men de är de som är mest av i alla fall. Så att, ja. Men i alla fall, då får ni se den videon. Ja.